Liten touch, ja. Det var 5 meter. Kolla nu så det inte hänger någon kelp i propellen bara. Ja, friläge och försöka få loss den här. Kan hänga på rodret också. Ja, det är rodret hänger på, ja. Det försvinner. Får höra om du skulle backa en sväng där. Ja, men utan... ja, skitsamma, det ramlar väl ner. Eller något. Ja, det bränner in och rekar där inne också då. Så hålla på barbordssidan inne. Fallvinden.